Vi har tagit fram en rapport som handlar om hur vi med informationsteknik kan bidra till den hållbara staden i framtiden. Och vilka åtgärder som man behöver göra i så fall för att nå dit. Ett exempel på de förslag som vi har då, det är, vi har tittat på tre infrastruktursystem. Energi, fastighet och transporter. Och den digitala infrastrukturen går horisontellt i den här. Och vi tror att för att bygga den resurseffektiva staden och ta tillvara den nya tekniken så behöver man ha nationella gemensamma målsättningar för de här infrastruktursystemen och planera dem samtidigt i planprocessen hos kommuner till exempel. Vi kommer att ha smarta tvättmaskiner, smarta olika andra hushållsapparater, smart elbilsladdning, men det är först när vi kopplar ihop alltihopa och styr de här tillsammans som vi kan få en stor utväxling. Styr efter de behov som finns där och då just nu och så. Ja, dels det och dels också att vi då kommer åt den här frågan om att när vi förändrar energisystemet så att vi får mer intermittent produktion så måste lasten i större omfattning anpassa sig till den produktion som finns för tillfället. Så vi slipper att starta exempelvis miljödåliga toppkraftverk och liknande utan vi kan fylla på batteriet när det finns mycket vindel så att säga. Vi har ju sett redan i praktiska exempel som är genomförda vilka fantastiska effekter man kan få när man är smartare och utnyttjar teknik. Det betyder inte att den befintliga tekniken var dålig när den byggdes. Optimeringskriterierna när man byggde samhället igår var andra. Och nu har vi nya optimeringskriterier. Och det är de man kommer åt delvis, inte alla, med informationsteknologin. Jag har varit väldigt positivt överraskad av debatten. Jag känner att vi har en samsyn. Sen har vi utmaningar när det gäller att gå från idé och tanke och förstudie till implementerat projekt. Till handling. Från snack till handling. Helt och jag kände att vi hade samsyn där också. Så nu behöver det bara så att vi gemensamt tar tag i det och löser det. Det här seminariet handlade ju delvis om det. Att kunna kombinera den teknik som finns för att använda det samtidigt i olika sektorer. Och det är ju då en lösning som är möjlig med det som redan finns. Jag tycker det var en positiv respons och framförallt så kom det fram väldigt många exempel på vad det är för teknik som man kan få in om vi lyckas åstadkomma det här. Och jag upplevde nog också att politikerna har en vilja att göra det och de förstår också att det här finns många värden för samhället. Vad säger du om de förslag som Teknikföretagen har kommit med i sin utredning idag? Jag tycker det var jättespännande att få ta del av dem. Dels därför att jag inte visste att det fanns så mycket innovationskraft. Men också utifrån att jag känner att som politiker skulle man kunna ta tag i den här frågan och börja driva den. Vi har inte pratat om de här frågorna så mycket när det gäller stadsbyggnad. Alltså när det gäller informationsteknikens möjligheter att kunna vara en faktor i det långsiktigt hållbara samhället. Men det ska vi försöka ändra på. Tack så hemskt mycket.